Ja, här är gamla mojen i Knivsta. Vi börjar med att bygga ut bakåt för ett soprum, omklädningsrum och toaletten flyttas dit. Sen bygger vi norrut för personalrum, förråd och en offentlig toalett. Vi föreslår sen att man utökar torget söderut så. Där vill vi uppföra en större glasad byggnad som inhyser både grillen och den nya kioskdelen. Men att vi tittar runt så kan ni se att vi vill behålla den gamla designen på mojen, till exempel takutsprånget. Sen går vi in och tittar oss runt. Vi tänker oss denna möblering, pallar, bardisk. Det här är ju ett snabbmatsställe, inte en restaurang. Där i mitten kan man slänga skräp och sånt. Och den högra delen här är ju då själva kioskdelen med kaffe, mackor, glass, frukt, biljetter med mera. Inne i hörnet har vi grillen. Uppe till höger en monitor där Banverket kan visa tågtider. Så har vi lyft på taket så vi kan se en by ovanifrån. Så där ser det ut. Här ser vi den gamla mojen, lite ombyggd bortåt då. Och så den norra delen där vi alltså har den offentliga toaletten, vilket behövs i Knivsta. Här har vi då en planritning på hela mojen. Och sist så ser vi här situationsplanen över torget. Ja, det här är vad vi har föreslagit kommunen och som vi hoppas att vi får bygga. Tack så mycket.